Det kommer ju idag handla väldigt mycket om expeditioner på olika sätt. Och jag har tagit och döpt den här presentationen till att fånga en plats digitalt. Och det är just det här med att fånga en plats, det är någonting som är integralt med just expeditionens syfte. Ända sedan de första vetenskapliga expeditionerna i alla fall. Att fånga olika aspekter, gör dem mobila av en plats långt bort. Ta tillbaka till de här olika vetenskapliga instituten. Kan ibland vara mätning, kan ibland vara illustrationer, kan ibland vara olika typer av beskrivningar. Och just en sådan expedition var det som startade då i Göteborg 1901, Nordenskiöldexpeditionen, där målet var att bege sig till Antarktis, till den här peninsulan i norra Antarktis. Och målet var där kartläggning, att övervintra, att göra uppmätningar som hade med geologi, med botanik och med magnetism också, vilket var väldigt stort på den tiden. Färden sagt begavs från Göteborg, sen via Dover, Falmouth och sedan ner mot Buenos Aires där man tog och skaffade mer proviant. Det här var ju också lite av en... Många grejer gick snett. Ett par av hundarna till exempel dog under färden, de hade inte tänkt på detta. I Buenos Aires i alla fall så fick de också sällskap av en argentinsk sjöofficer som var med på expeditionen, José Sobral, vilket också fick implikationer på det här kulturarvet längre fram. Man anlände någonting som hade prefabrikat, mest redan tillverkat i Stockholm. Man slår upp den på olika sätt. Jag läste lite senare. Lite innan man beger sig vidare. För det är väl ändå bara så att det var 6 stycken man på den här expeditionen som skulle ta och övervintra. Medan resten skulle bege sig lite längre norrut, fortfarande i Antarktisområdet. Men vänta in dem och sen komma tillbaka och hämta upp dem efter den här övervintringen. Här är lite samtida fotografier från den här väldigt så här dramatiska kuststräckan. Här var Snow Hill, men på den tiden så var man kanske inte riktigt säker på att det här var faktiskt en ö man var på. Utan det blev först fastställt lite senare på grund av alla isar och sådant. Men så hände det sig så att när skeppet Antarctic skulle komma tillbaka med resten av besättningen och hämta upp de här så var det för mycket isar i vägen helt enkelt. Man kom inte fram. Så man satte i land 3 stycken personer, Andersson, Grunden och Duse, i det som senare kallas Hoppets vik. Medan skeppet Antarctic åker runt för att se om man kan komma runt isarna. Medan de satt i land ska försöka ta sig landsvägen och säga att hjälp är på väg. Det går åt skogen för det här skeppet. Det här har tagit och sporrat uppifrån Nordenskiölds, deras officiella dokumentation om hur det kommer till. De tar och åker runt, de räddar sig över isarna och kommer till Paulettön. Så nu har vi en situation där vi har ett gäng med ungefär 18 stycken som är på Paulettön. En dör ganska omgående på grund av vissa komplikationer. Men de är naturligtvis, de vet inte vad som har hänt nu. De här andra stackarna som nu måste kanske vara en till vinter på Snow Hill-ön. De vet inte vad som har hänt med deras vänner, Duse, Grunden och Andersson. Och vid Hoppets vik, där går Duse, Grunden och Andersson och väntar på att skeppet Antarktis ska komma upp igen. För de har kommit överens om att skeppet ska komma tillbaka. Hämta upp dem om det misslyckas helt enkelt med att hämta. Så när inget skepp kommer så börjar de också tänka att någonting har hänt med den här explosionen. Så de dels fruktar de för sina vänners liv som är kvar på Snow Hill-ön och dels naturligtvis för deras vänner ombord på Antarktik. Och det här kallas just Hoppets vik för att de går där varje dag och hoppas att få se skeppet Antarktik dyka upp där vid horisonten så att hjälp ska komma. Och de förbereder sig helt enkelt för en övervintring genom att bygga den här stenhydda och de sätter upp sin släde som tak och resterna av tältet som de har som är lite så här sönderblåst som också skydd helt enkelt. Och så har vi naturligtvis gruppen på Snow Hill-ön som tror att de är lite så här bortglömda där. Skeppet Antarktika har inte kommit, de har antagligen förlist tänker de och det är inte toppstämning där heller. Men de har ju fortfarande sitt mål. De är där för att dokumentera, för att så här fånga en plats som sagt. Och de är tränade allihopa på olika typer av metoder. De fortsätter under hela den här perioden att göra uppmätningar på olika sätt. De tar och samlar in, de gör expeditioner. Det här landskapet som är runt omkring
vinterstationen. Det blir som ett sorts labblandskap med massor av hyddor de bygger upp. De har en speciell hydda med väst, där materialet är uppbyggt på ett sånt sätt så det inte ska störa magnetistiska, eller magnetistiska undersökningarna. De tar och ger sig ut i närområdet, samlar in material på olika sätt. Och de dokumenterar det här också runt omkring. Framförallt är det Bodman som vi ser här till vänster. Han har en sån här fjärrutlösare i handen som han klickar på. Och här är då ett självporträtt, en backselfie med de här som övervintrar och gör sig redo här nu för sin andra. Det är Nordenskjöld som står i mitten. Vi har José Sobral som står här till höger och sagt Bodman som handlar om fotodokumentationen till vänster. Och det är inte bara så att de dokumenterar det de kom dit för att dokumentera, utan de dokumenterar sitt liv där också. Några fotografier här och där, så här kan vi se inifrån stugan. De har med sig naturligtvis en bild på kungen, det måste man ju också med på sin expedition. Jag vill gärna tro att det är en bild på någons mamma eller någonting sådant som man har med sig för att också skapa en här lite hemtrevnare. Det märker vi från andra expeditioner också, det här viljan att ta med sig civilisationen till de här ställena på något sätt och skapa någonting som liknar hemmet. Men det fanns också andra sätt att fånga en plats, och det kanske skedde främst i efterhand via de här olika berättelserna, via dagböckerna, via de här dramatiseringarna som kommer i form av olika böcker, som den här är då Samuel Duse som gav ut. 1905 kom den ut, vi tar på ett exemplar här, bland pingviner och sälar. Han blev senare deckarförfattare också, och tyvärr nazist, men man får väl, ja, så det kan gå. Här har vi i alla fall ett citat från honom. När vi den första afton suttit alla tre i vår nya bostad tänkte man med frysande känsla på de många kalla och mörka dagar som väntade, på en kommande vinters umbäranden och lidanden, och man förbannade sin dumhet att ej på förutsätt detta fall och utrustat sig bättre. Men tärningen var länge sedan kastad. Antarktik skulle vi icke få se denna höst, och vi hade endast att som män möta en övervintring i mörker och köld, snusk och elände. Och det var mycket snusk och elände. De bodde väldigt liten ytan. De var tvungna att göra allting inom den ytan. De var tvungna att stanna där inne i mer än 9 månader. Och de hade förslaktat 500 pingviner för att kunna sitta in och överleva. De tog och eldade med späck från sälar för att hålla värmen. Och de såg helt enkelt inte kloka ut. De såg ut så här efter ett tag. Det här är faktiskt en bild när allting har löst sig lite. Det är lite så här Hollywood-slut. Spoiler, ni kan läsa mer om det här uppe på utställningen. Lyckas till sist, de räknar ut precis rätt datum att ta sig över isarna. För det får inte vara fortfarande att det är så för kallt, för då dör man. Det får inte vara för varmt, för då kan man inte gå över isarna. Så de kom fram till, jag tror, 10 oktober eller någonting sådant. Det är en ultimata datum. De beger sig iväg. Det tar några veckor. De träffar på Nordenskjöld när han är ute. Och jag vill gärna beskriva som ute och spatserar, för man har alltid de här olika bilderna. Han är lite mer... Man kunde leva lite mer civiliserat där. Han är ute på en expedition kan man säga. Och med sina hundar och en annan expeditionsmedlem. Träffar på dessa män. Känner inte igen. De tror att han har hittat någon ny sorts människoras från Antarktis eller någonting sådant. De skojar lite med honom. Låtsas inte kunna svenska. De har roliga glasögon på sig. Du vet, bara träskivor som de har skurit ut skåror i för att inte bli snöblinda och sådana saker. Och så de ser sagt inte kloka ut. Om ni noterade hur Duse såg ut innan, så såg han ut så där. Nu har vi Duse här längst till höger och ser han ut så där. Så det är svårt liksom att koppla ihop de här två personerna. Men de hinner bara vara där kanske en vecka eller så, tills det också kommer hjälp ifrån Argentina, för de saknar sin sjöofficer. De har skickat hjälp via skeppet Uruguay som kommer dit. Och samma dag när de ska bege sig därifrån med Uruguay så dyker det också upp personer ifrån Paulettön som också gjort samma resa som Duse, Grunden och Andersson över isarna och tagit sig till vinterstationen precis vid rätt tillfälle. Så då kunde de åka och hämta upp alla där också. Så det är verkligen så här att det löste sig fint för alla, förutom han som dog med en gång naturligtvis på Paulettön. Men det är en annan historia. Det i alla fall föranledde att jag och Dag Avango och Gunnar Almevik och Katti Lindström som tar det här fotot. Men tyvärr för Katti så såg det bättre ut när vi kunde sitta upp där. Så. Men jag har ett alternativ med henne också. Men var där för Santikvarieämbetets räkning, många av oss med, och Gunnar framförallt, för att dokumentera resterna av den här expeditionen på olika sätt. Alltså, vad finns kvar där? För det är just att det finns ett kulturarv, ett svenskt kulturarv, på många sätt på Antarktis. Det är kanske inte många som
känner till och hur tar det och hur ska det underhållas också? Hur kan man konservera någonting sådant? På ett sätt så är det ganska lätt, mycket på grund av att det är ett viktigt kulturarv för Argentina också. Det är deras så här anledning till att de känner att de fortfarande har en liten fot på Antarktis. En ganska stor fot faktiskt. Köper man en Argentina-karta i Argentina så innehåller den en ganska stor del av Antarktis också. Så de tycker att vi var ju där på den första expeditionen till Antarktis och övervintrade där och allting sådant. Så naturligtvis har vi någon sorts claim. Men så i olika expeditioner under årens lopp så har den här vinterstationen faktiskt använts. Den används av olika militärer, den används, britter har varit där ett tag. Och som sagt så har den underhålls av argentinarna, men de vill ha svensk hjälp med detta eller stöd på något sätt. Och tittar man på själva byggnaden så ser den ganska okej ut faktiskt. Det kan ju blåsa bort ett 100 sekundmeter där, men den är väl förankrad. Den står. Men problemet är väl kanske vad den är förankrad i, för hela landskapet håller på att förändras. Det är att erosionen gör att allting faller sönder som den faktiskt står på. Så den här kullen som står på kommer närmare och närmare själva husgrunden. När vi var där så såg vi delar där vi först från början kunde hitta rester av den här magnethyddan. Men det bara föll ner medan vi var där också. Just den här typen av erosion helt enkelt. Och vadan erosionen gjorde klimatförändringen naturligtvis. Som skyddande ut mot havet. 2020 så är den inte där. Vi har inte nog med dokumentation för att se om det är någonting som har skett. Men vi vet att 1995 ser ut ungefär som det gjorde 1901. Det har inte skett några större förändringar i dess omfång. Medan nu så har den dragit sig tillbaka fler kilometer upp i bergen och det kommer smältvatten konstant ifrån den som tar också och skapar de här olika fårorna i berget och naturligtvis också når fram emot själva stationen, den här marken som stationen går på och tar och på olika sätt gräver sig igenom. Vi tror att den här grunden egentligen är ett islim som sätts som är täckt av morän och den tar liksom bara och går rakt igenom smältvattnet under. Så det finns, när man ser på någon sorts konserveringshorisont på det här, så visst, ett år lugnt, två år inte lika lugnt, fem år, tio år. Jag tror inte att den kommer finnas kvar där egentligen, just på grund av att allting förändras snabbt. Det räcker egentligen med en riktigt varm sommar så kommer det vara kört för att den kanske tippar ner en del. Och när själva det här yttre höljet på byggnaden har tagit och brutits så blir det också svårare. Förr var det ju permafrost här. Nu är inte den perma längre utan det töar några dagar per år och under den tiden så kan naturligtvis olika saker sätta igång som annars aldrig hade satt igång. Så då kommer vi till den här tredje aspekten av att fånga en plats och det är när vi åker ner dit som en expedition. Gunnar, Dag, jag, Katti, Valeria Contessa och Pablo Fontana från Argentina åker ner dit och tar helt enkelt och sätter upp ett läger där vi bor runt den här vinterstationen. Det är på tre olika ställen vi ska försöka ta oss till och dokumentera de här resterna. Och målen med expeditionen är att dokumentera, utvärdera också, se är det här värt att göra någonting åt för Sverige? Finns det någonting vi kan göra åt detta? Och sen övervaka på det sättet, bygga upp en klimatstation eller en väderstation helt enkelt där vi kunde få lite mer kontinuerlig information vad som händer. Och då hade vi olika sätt att dokumentera det här. Gunnar till exempel, han var speciellt ansvarig för traditionella mätmetoder. För när vi kom ner dit så vi ville förbereda oss på att ha olika typer av tekniker med oss. Vi visste inte vilken som skulle fungera bäst. Vi visste inte om vi skulle kunna ladda några batterier eller någonting sådant. Vi hade med oss någon sorts energiaggregat som krånglade mestadels av tiden. Vi sov med batterierna i våra sovsäckar för att de skulle räcka så länge som möjligt. Och det var ganska obekvämt. Det var liksom, vi var där i sommartid så pappret skulle det kunna vara 8 minus hade vi räknat in oss på. Men sen blåste det över glaciären så det var 28 minus egentligen. Och vi hade inte heller fått någon sån här liggunderlag eller någonting för det skulle komma med en senare helikopter som aldrig kom fram på grund av att det blåste. Så det bara rakt på marken, fukt liksom igenom. Och stugan där inne, det är också en sån
just när man tänker på så här, det här är någonting som kommer försvinna kanske om 10 år, så ångrar man att man har offrat sina tår för detta. Liksom. Men, ja, det blev i alla fall den här typen av först dokumentation där vi kunde snabbt få upp dokumentationen, snabbt på plats genom att göra trianguleringar, få upp en karta och sen vandra runt med hjälp av den kartan och göra anteckningar vad vi såg för några rester av den här första expeditionen. För att riktigt också då kunna prata med Pablo som var där, som har varit med tidigare expeditioner och ha minnen från berättelser av personer som har varit ansvariga som var där på 50-talet och sånt, där han kunde peka ut olika saker. Så det var på ett sätt för oss att få ner på papper och på plats olika, inte anekdoter direkt, men observationer från olika tider om olika ingrepp som har skett. Vem gjorde vad, när och såna här saker. Vem var inblandad i olika aktioner. Och så fick man naturligtvis upp den här typen av uppmätningar av interiörerna som också var en metod att undersöka de här. För när man gör en uppmätning, en dokumentation, så är det också en process där man lär sig om det man tar och dokumenterar. Man kan knacka lite på träet, man kan lyfta lite på väggpappen och såna här saker för att se vad som finns där under för att få rätt mått och rätt uppgifter. Drönardokumentation började jag ganska tidigt att göra som första aktion där egentligen. Och tanken med den var väl att det skulle leda fram till den här typen av väldigt högupplösta fotografier av området runt omkring. Vi hade en upplösning på runt 2 millimeter per pixel eller någonting sådant på en yta som är 3000 gånger 400 meter. Så det är en gigantisk TIFF-fil om man någonsin skulle liksom sätta samman. Jag har inte ens försökt, utan jag bara gjort det över några olika så här utsnitt. Men tanken är också att man ska kunna följa olika gruskorns omplacering. En problem med drönarfotografering var just som jag tidigare sa, det här med vinden. Det blåser extremt mycket, så vi kunde bara flyga väldigt tidigt på morgonen eller väldigt sent på kvällen för att kunna hålla någon sorts stabilitet. Och så var det de här gigantiska fåglarna. Den här är ju 2 meter här tältet, så det är en jättestor fågel. Och jag kan ju liksom höra er som har varit på Antarktis liksom himla med ögonen, för ni har isbjörnar och sånt. Men vi var ganska rädda för den här ändå. Liksom. Och, för den var på. Så den vill man undvika. Vi hade också tärnor, vilket också känns så här väldigt oskyldigt, men de bara gör såna här attackflygningar hela tiden när man går runt och skyddar sina revir. De ville vi inte störa heller på andra ställen när det var pingviner, så fick vi fick verkligen inte störa dem, för de fridlysta etc. Så vi fick ibland flyga upp drönaren på olika ställen där det inte fanns fåglar och sen flyga iväg med dem till rätt ställen där vi skulle göra. Och eftersom varje sån här drönarflygning man har kanske bara 30 minuter på sina batterier till slut, så gäller det att man får göra det i många små skeden och byta batterier, testa igen etc. Vi gjorde också fotogrammetri, kanske jag skulle gå tillbaka till den förra bilden förresten. Ja, dels av de här monumenten, men också med hjälp av drönarna, att vi kunde kombinera landburen fotogrammetri och den här som vi tog från drönarna, så vi kunde få hela landskapet, kunde se alla de här fårorna, kan zooma in på olika delar och sen kombinera det med de här mer högupplösta som vi gjorde på plats därifrån, en lågupplöst webbversion vi gjorde av det hela. Men tar man på en högupplösta versionen så kan ni se på det här punktmolnet där varje är liksom en mätpunkt mer eller mindre, så kan man få ut de här utsnitten som ger en väldigt exakt bild av landskapet. Den här till exempel terrasseringen som man gjorde då 95 för att rädda kulden lite. Men ja, så det är också ett material att undersöka det här med. Laserscanning gjorde vi med oss, en brutalt dyr laserscanner som jag också hade som min förstfödda. Liksom. Jag ville inte att något skulle hända med den, för det gick inte att försäkra eländet. Det var där som jag förlorade känslan i tårna, för trots att det här stället kommer kanske vara borta om 10 år, så är det fortfarande ett museum, så man fick inte ha på sig skor inomhus i det här, utan det var mycket mest gympadojor. Som vi märkte, det var att den här också då is, byggt på is, det bara strålar rakt igenom. När man har laserscanning ska man helst inte röra sig, för golvet rör sig lite också, då rör sig den. Så jag stod så här liksom blickstilla i 30 minuter liksom i ett annat rum medan den här gör, och då bara dör fötterna helt enkelt. Men man får sådana här bra punktmål så man kan gå in och göra väldigt nogsamma uppmätningar efterhand. Liksom. Det här är från en i det här, gjorde jag tror kanske ett, men någonstans mellan 35 och 40 olika positioner har jag i den här lilla hyddan här, för att få olika, man vill ju ha en position som man får ovansidan, undersidan, liksom olika små språng och sådant. Så det är några miljarder mätpunkter som finns här inne. Om någon skulle vara intresserad av att mäta hur djupt någon har slagit in en spik någonstans, så kan man använda den här dokumentationen till att göra detta.
pingviner, mycket pingviner. Måste alltid ha bilder på pingviner när man pratar om Antarktis. De var naturligtvis väldigt intresserade av vårt arbete. Här ser vi en som hoppar upp på min väldigt dyra laserscanner också. Men det får man ta för det ser så gulligt ut. När jag satte på repeat bara, han hoppade inte upp jättemånga gånger. Och de var också naturligtvis några som har tagit de här monumenten i besittning på något sätt. Gjort dem till sina. Och de var man ju tvungen så här kanske att jaga bort lite när vi skulle 3D-skanna. För de gör sig inte så här jättebra på skanningar när de rör sig runt och fräser åt den på olika sätt. Det finns en icke-smickrande bild på mig när jag försöker fösa bort lite pingviner så här. Men jag hoppas att inte någon... att den publiceras någonstans. Men nackdelen är sen får man den här typen av skanningar. Inte gjort från en lotoplastversion där tyvärr. Men som är lite, när man minns tillbaka till ställena så är de lite livlösa på det sättet. För jag minns dem fullt med de här pingvinskjuten och pingvinar runt omkring. Det var liksom del av landskapet, någon del av landskapet som man har valt bort när man gör den här typen av dokumentation för att man är så fokuserad på monumentet på något sätt. Men mer om det senare. Dels blev det en traditionell rapport. Det blev också en lite mer interaktiv portal där man kan gå in och hitta all dokumentation. Och den gjorde jag just för att visa lite bakgrundshistorien. Också användas med deras dokumentation av landskapet. Hur de trodde var de var någonstans. De hade ju andra idéer om hur landskapet hängde samman. Där kan man gå in i alla fall per ställe och ladda ner allting vi har dokumenterat i form av olika tekniker, vare sig det är då 3D-data, 360-data på olika sätt, de här olika ortofotografierna, planerna, videos, fotografier och även då de historiska fotografier vi fått möjlighet att publicera via den här, så kan man gå. Och sen finns det också då länk till, så det här är lite av ett utsnitt av den dokumentation vi gjorde, men sen har vi lagrat på SND resten av informationen så man kan få ner rubbet, få ner all rådata också. Om man i framtiden vill räkna om de här 3D-modellerna så kan man gå direkt till detta och med framtidens datorer göra ett bättre jobb. Men efter vi var klar med det här så sökte vi ett annat fortsättningsprojekt. Säga, vad kan man göra med det här materialet egentligen? Finns det något sätt vi kan aktivera det? Hur vill folk använda sig av det här? Kan vi lära oss någonting av det som gör att nästa expedition ska kunna dokumenteras ännu bättre? Så då hade vi ett av målen med det projektet som fick pengar från Riksantikvarieämbetet från att göra. Det var att göra mångvetenskaplig analys. Att vi ville sätta samman en grupp forskare som tittade på det här materialet. Alltså det här med... om man inte har möjlighet själv att ta sig dit till exempel, men bara har dokumentationen och datan vi samlat som enda källa. Vad är begränsningarna med det och vad är möjligheterna med det? När går man in i en vägg för att man inte kan vara där och känna på saker eller lukta på saker eller ja, göra allt det med sina egna instrument. Så det var väldigt så lärorikt. Vi har haft två olika workshop i Sverige och en i Argentina med forskare som är intresserade av det här området på olika sätt. Så det har varit, Turone var med på det som nästa talare här från konstnärlig verksamhet. Vi har haft statiker, arkeologer, glaciologer från kulturvårdande håll. Och ja, det är nog ungefär det. Ja, sen även botaniker faktiskt och zoologer. Men en annan del som vi också var lite så här syn på, vi hade ett material som vi hade inte fått anledning. Man var inne i hyddan, i den vinden, på utsidan, hur lät när radioapparaterna gick igång när vi var i kontakt med civilisationen. Vi tog och hade även anteckningar om hur olika saker kändes. Hur det kändes när man satte ner sin fot på marken på olika tider på dygnet. För det kunde vara från morgonen när marken var stenhård till sena på dagen. Det var som att gå i mjöl med minnes. Alla de här olika mer fenomenologiska aspekterna. Och det ville vi se, kan vi kommunicera det på något sätt? Kan vi göra den delen av platsen också tillgänglig? Och då hade vi också i samma projekt tagit och sökt att göra en lite mer publik utställning så att man kunde förmedla det här till allmänheten, inte bara till forskare. Och det här levandegörandet, det var något som började också i lite dokumentation som jag började med innan jag kom ner till hyddan från början. För då utgick jag mycket från tidigare dokumentation för att göra en
ganska så rå modell av det hela för att kunna planera var jag skulle sätta laserskannen någonstans för att det skulle vara så effektivt som möjligt. Jag visste att jag kanske bara skulle ha batteriet ett visst antal skanningspositioner och sådant. Så jag ville beräkna det från början och då gjorde jag upp en modell. Och sen bara för att det skulle vara till det så gjorde jag lite mer bös runt omkring och sådana saker. Jag tänkte, okej, men jag har redan någon grund där. Kanske kan man bygga vidare på det. Och så gjorde jag upp en liten plan tillsammans med svenska ambassaden i Argentina om att vi kanske kunde stå i deras foyer eller någonting sådant. Så hade vi kunnat göra lite två postrar. En touchskärm med den här portalen med material vi har online. Jag tänkte att vi kunde bygga en liten modell också i papp eller i något billigt träslag eller något sånt för att visa upp hur den här kunde se ut. Kanske göra någonting AR-liknande med den och göra en liten VR-upplevelse. Men ganska så småskaligt för de besökarna till den här ambassaden. Men de gillade idén så mycket så de började prata med några kollegor och det gav sig att de fick kontakt med Tecnopolis som ligger där också i Buenos Aires och de planerade just att göra någon sorts större utställning där de undrar om inte vi skulle kunna vara liksom någon stor attraktion som del av den, att vi kunde få en hangar möjligtvis att göra grejer i. Och det var lite skrämmande för jag tänkte, jag har ju bara kanske 2 veckor på mig att göra allt det här. Och jag tänkte mig kanske, okej, om det är 20 personer som ska se det här, det är ju värre om det är lite fler. Och det här är ju en 14 miljoners stad. Så, men det blev lite stressigt där. Men vi fick ihop någonting och här är det lite från just den här utställningen som vi hade i Buenos Aires. Så att vi fick hjälpa dem att de byggde upp ändå i naturlig storlek en replika av vinterstationen med hjälp av vår dokumentation. Där hade vi rånat så att vi kunde ha de här virtual reality-upplevelserna. Man kunde gå in i huset och där titta runt hur det såg ut i det från dokumentationen och från rekonstruktionerna av det hela. De hade också personer som använde sig av det här. Vi gjorde också, fick möjlighet att göra stora uppvisningar av olika filmer om hur dokumentation på Antarktis kan gå till. Så vi gjorde en del som handlade om klimatförändringarna på Antarktis och en som handlar om olika dokumentationsmetoder och hur det går till, vad man kan göra med det. Och det var ett väldigt stort intresse för det. För då kunde de se dels det här slutresultatet av i form av VR, men de kunde också se hur materialet samlats in och få den känslan. Vi gjorde olika såna här typ av touchskärmar där man kunde gå till de olika monumenten, se rekonstruktioner av dem och testa detta. Och under en månad så hade vi 600 000 besökare på den här. Så det var bra mycket mer än 20 jag hade riktat in på. Jag säger att den är inte riktigt värd 600 000 kanske besökare. För jag önskar jag hade haft fler månader på mig att göra de här olika sakerna. Men det hjälpte helt klart att det låg i en 14 miljoner stad. Att det var gratis och att de är extremt nationalistiska där. Och det var del av deras kulturarv. Och då Tecnopolis gjorde reklam för den här ganska hårt. Det var också första liksom en sån här stor sommarhändelse att öppna upp det här Tecnopolis och låta folk komma till det kalla Antarktis som de gjorde en stor grej av. En liten snabbt ihopklädd trailer med lite de olika grejerna som vi visade upp i form av den här utställningen. Dels där som vi pratade om med dokumentationen där vi kunde visa hur vi hade gjort det här med fotogrammetri, med drönare och sedan omsatt det här till texturerade modeller som kombinerar med laserskanningar och så sedan med de historiska fotorna rekonstruerat landskapet med de här olika glaciärerna och sådant och gjort det till någonting som man kan gå in och runt i form av de här exteriörerna. Det här är från Touch-appen här också som vi hade på olika stora bord där man också kunde gå in i dokumentationen med hjälp av den dokumentation vi gjort på plats inne i hur det ser ut idag i den här mer musealiserade miljön. Klicka sig runt och här har jag inget ljud påkallat men där kunde vi då kombinera det med alla de här ljudinspelningarna, måsarna, vinden, pingvinerna och allting sådant och också lägga på liksom en mer narrativ röst som tog och fick in folk i den här upplevelsen hur det var att vara där med citat och sådant ifrån originalexpeditionen som där allt det här, de här förstahandsberättelserna finns sparade i. Vi gjorde det av 2 olika platser, dels den här tidiga vindstationen och så dels den här hyddan på Hoppets vik också. Där vi kunde kombinera när man gick runt med ljudet från de inspelningarna vi gjort av våra egna fötter på den här marken. För att känna den här isen, moränen och knirret och knarret av detta på olika sätt.
Och där avslutar jag. Tack, Jonathan. Jag fryser bara jag ser det. Man hoppas att de kunde göra det ännu mer, faktiskt, någon så här kall vind. Exakt. Jag är ju som sagt en väldigt frusen människa. Jag blev så imponerad av er som har varit iväg på de här ställena och upplevt den här kölden som är svår att föreställa sig på något sätt. Vi har ju såklart lite frågor till dig. Och jag tänker att Håkan, som ändå driver ett polarcenter, är väl den som ska ställa första frågan. Så jag lämnar över till dig, Håkan. Den som tål kylan bäst, eller? Ja. Jag tänker så här, att det är, med tanke på hur landskapet förändras, så är det en oerhört viktig dokumentation. Jag tycker det är fantastiskt att den har blivit gjord. Att ni har mätt upp allt som kan mätas. Ni har gått in i huset, kollat geologin och gör den tillgänglig nu digitalt. Jag tycker att det är oerhört viktigt arbete, måste jag säga. Det hade det helt enkelt bakhuvudet, tänkte jag, om vi är de sista som dokumenterar det här nu, vad är det vi kan få med oss? Så ja. Mycket. Sen naturligtvis i efterhand när man tittar på det, så är det mer grejer man skulle vilja göra. Vi önskar att vi hade tagit mer videos in i det, jobbat mer med det mediet, mer kanske dokumenterat våra upplevelser på ett annat sätt, att narrera de videorna när vi gick in i det. Det saknar vi. Men, ja. Men det gör det ändå på något sätt tillgängligt i alla fall, tack vare den här tekniken. Mm. Jag hade ju nöjet att besöka den här platsen för nu en 15 år sedan. Jag höll inte på att förfrysa tårna, men väl händerna, fingrarna. Och då hade vi ett väldigt kort fönster att vara där, och vi blev kraftigt begränsade av isen. Mm. Trots att vi var på en isbrytare, argentinska flottans isbrytare, så funkade det inte. Mm. Du var lite inne på det själv. Vad var det ni inte kunde följa som kanske var en tanke? Blev ni hindrade av väder och vind? Ja, vi skulle ha tagit oss också till Paulettön för att dokumentera resterna av den hyddan de byggde upp. Och dessutom var det att ta hand lite och fixa till, för de begravde ju en medlem där. Men, och saker ruttnar inte riktigt på samma sätt som det gör här. Så han finns fortfarande bevarad som kropp, men själva där begravningsplatsen där han begravde blåser sönder och kroppen liksom blåser ut ur den här graven. Så tanken var att fixa med det. Okay. Men vi kom inte dit på grund av is. Okay. Finns någon plan på att återvända? Det finns väldigt stort intresse från Argentina i alla fall att Sverige ska engagera sig, och vi får med jämna mellanrum förfrågan, vill ni inte skicka dit någon arkeolog och hjälpa till med det här på olika sätt? Men det har ju varit mycket olika saker som har kommit med det här kriget i Ukraina och andra grejer. Fokus har ju varit på andra frågor. Just, ja. Jag minns jag var där, då använde man ju, som du själv sa, det här huset som en övernattningsstation. Då låg det ju sovsäckar i deras britsar. Ja. Den Nordansjöld och Ekelöv har sovit en gång i tiden, men det har man styrt upp lite nu, tror jag, va? Det har man styrt upp. Det är ännu mer musealiserat. Det ligger tyvärr en sorts plast på golvet och man får inte bo där. Men man får ju bo där om man skulle dö. Ja, men, ja. Det är inte så mycket som kan hindra. Men nu ska man bo i tält vid sidan av. Okej. Ja. Jag är ändå glad att jag fick ha skorna på när jag var inne där. Ja. Tack, Jonathan. Okej, vi har fått, innan ni ska få grilla Jonathan, så har vi fått en fråga slash kommentar i chatten. Roligt sammanträffande. Just i detta nu i november så är Nordenskjölds släkting, konstnären Annika Nordenström, där som Jonathan visar på bilderna. Och ska hedra Nordenskjöld med en konstinstallation. Mm. Är det någonting som du känner till? Jag tror det. Jag tog och föreläste på Nordenskjöldsällskapets släktföreningen för ett år sedan, och då nämnde hon att hon skulle nämna det. Ja, klart. Jag tänker att det sitter säkert någon här som vill säga. Ja, Magnus. Hej, Magnus Mårtsson, Riksantikvarieämbetet. Jo, men jag tänkte du nämnde, när du berättar om ljuden och upplevelsen på platsen, och du nämner att pingvinen har återintagit eller så vidare. Hur upplever du skillnaden gentemot när ni var där och när Nordenskjöld var där? Och så som de beskriver det i ljud och upplevelser på platsen. Jag upplever som att de beskriver kanske ett rikare djurliv än vad som är nu. Det var väldigt mycket pingviner, måsar och tärnor. Vi var inte så mycket sälar och liknande. I
i Hoppets vik, där är det en väldigt stor koloni med pingviner. Här knappt några, vi såg några enstaka. Sådant. Så jag tänker mig att det är mindre här i alla fall. Men jag vet också att de begav sig som en sån provianteringsrundor till det som kallas nu Penguin Bay. Just för att vi hade pingviner, och där var det väldigt mycket pingviner fortfarande. Det är där som vi tog och dokumenterade den här fyrbåken och sådant också. Jag vet inte, vi kunde få undan lite pingviner för att få ren data. Men annars när jag tittar tillbaka på dokumentationen, dels är naturligtvis man tenderar att dokumentera saker de bra dagarna, alltså när det inte är snöstorm, regn och allting sådant, så när jag tittar tillbaka känns det trevligare att ha varit där än vad jag minns det som. Att det blir någon sorts dissonans med mitt eget minne och när jag ser bilderna, det går inte riktigt. Och naturligtvis så är det någonting som saknas i form av ljuden, finns inte det här konstanta blåstljudet liksom som var, och doften av pingvinerna, skränen från dem och sådant som var som en matta hela tiden för allting. Det är ju ett väldigt föränderligt landskap. Hur har ni, om man nu ska komma tillbaka i senare tid och mäta igen, har ni liksom kunnat ge och referera eller hittat några fasta punkter och hålla er till? Fasta, vi försöker ju lokalisera var själva berget någonstans som sticker upp, och där har vi satt ut markörer när vi gjort de här återfotorna, så tanken är väl att man ska utgå från dem för att ha. Men det var också en av de sakerna som kom upp på när vi hade den här mångvetenskapliga analysen, att mycket av den här datan är inte användbar för inom vissa discipliner innan man har fått flera mätningar och kan jämföra över tid vad som hänt. Det är först då som landskapet blir levande, blir rörligt på något sätt. För då kan man avgöra att det här är inte någonting som har varit frust i tid i 100 år, utan det har rört sig med viss hastighet. Så det är helt klart intresse av att sätta upp de här grundpunkterna, återvända och göra exakt samma dokumentation igen på samma sätt för att just få rörelsen i det. Hej, Bea Osma, Karolinska institutet. Hur länge var ni där? Vi var där en månad. Okay. Så på första platsen vid vinterstationen här, då bodde vi i tält i ungefär 2 veckor. Och sedan var vi på lite olika mer forskningsstationer / militärstationer i Argentinas vård. Okej, det var Magnus igen. De bilderna som de tog under expeditionen, det här är säkert en dum fråga som jag vet svaret på redan, du har säkert berättat det tidigare, men finns det tillräckligt många för att göra fotogrammetriska bearbetningar av dem och faktiskt få 3D-modeller av platsen på den tiden? Nej, tyvärr inte. Och som alltid blir man, ibland blir man så lite frustrerad när man ser på foton som folk har tagit, för man är, det kan vara det här väldigt så här begränsade syn, man tittar på detaljer här där man får inte helheten, hur saker hänger ihop, hur hänger den här lilla fältstationen ihop med den här andra eller någonting, man har inte tagit med stegen tillbaka för att fånga in hela landskapet och bygga den. Men annars har de varit väl dokumenterade, de här små utsnitten, så det vi har gjort och som vi även planerar på att göra fortsättning med interiör, det är att sätta in de historiska fotografierna i vår nya dokumentation så att man kan gå runt i och få dem i linje med varandra så att man kan se här satt Nordenskjöld på sin brits liksom, och blanda de här två olika tiderna 100 år emellan. Snyggt. Tack så mycket Jonathan med en liten polkagris. Tack så mycket. Ja, fint. Jättetack.